efter att Skolinspektionen granskat ett antal förskolor i Uppsala kommun kritiserades hela verksamheten för att barnens olika kulturer och språk inte uppmärksammas tillräckligt. Det syntes inte i verksamheten att det fanns barn från olika delar av världen, så kan man säga, utan det var en väldigt traditionell svensk förskolemiljö trots att kanske mer än hälften av barnen hade annat ursprung. Nu storsatsar därför kommunala förskolan i Uppsala på just mångfald och språk. Hela chefsledet samt minst en pedagog från varje förskola utbildas på universitetet i integration och flerspråkighet.